Ja, nej, såklart jättekul att åka dit och spela. Det är, som du säger, en klassiker att åka dit, så att vi är laddade. Leksand och Färjestad, är det bra möten? Ja, såklart. Det är två skickliga lag. Så att det kommer bli tajt och vi kommer göra allt för att vinna och spela så bra som möjligt. För din egen del så är detta en säsong där du ska fortsätta ta kliv och fortsätta ta dig upp i laget. Vad känner du själv att du behöver ha för säsongen till? Nej, men precis som du säger. Jag vill ta för mig mer och mer för varje dag och bli bättre. Jag känner väl att jag vill bli bättre och starkare på pucken framförallt och närkampsspelet. Så att där känner jag att jag har ett steg till och jobbar på det. Hur går det med det då? Jo, det går bättre och bättre tycker jag. Det gäller att träna mycket, så att det får se till att göra. Som spelare då, inför förra matchen så pratade jag med Roger och frågade vad han tittar på. Som spelare, vad vill man se i en förstagångsmatch? Vad kollar ni efter hos varandra, om du förstår vad jag menar? Nej, men det är ju tidigt på säsongen. Vi har bara spelat två matcher här nu framför innan. Så att, vi försöker väl att spela så många minuter som möjligt i systemet som vi har kommit överens om. Och sen så förstår vi väl att det kanske inte kläffar alltid. Men vi strävar efter så många minuter som möjligt och spelar vårt spel. Av 60, hur många minuter är godkänt idag? Oj, det är jättesvårt att säga. Men som jag sa, så mycket som möjligt. Så vi får se till att ta steg för varje match som går här.